Ja, nu är jag tillbaka, guys. Jag är tillbaka, fast tillbaka nu, hörni. Idag ska vi köra Skywars. Och får vi se om vi kan klara oss. Väldigt bra. Seymour ska köra. Så jag kan kitta här nu då. Farmerslet, enchanting. Bra, det är alltid bra att ha enchanting. Grejer. Åh, så bra grejer. Se om jag kan döda någon sen. Shit. Oops, ingen kommer över till mig här nu bara. Och döda mig. Dun, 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 dun. Oh, jag klarar mig. Så bra, va? Ja, nej! Hur? Hur, guys? Hur? Fick han mig där? Hon tyckte inte det, så han att han var fuskig, känner du det? Eller hur? Kör om igen då. Men fan, nu är vi inne igen i alla fall. Se om vi kan få något bra nu. Hoppas, hoppas det. Nej, men vad fan! Alla ute efter mig! Varför är alla ute efter mig, jag säger? Eller? Varför är de det, och tjejer? De har alla ute efter mig. Varför? Nu är jag faktiskt inte dö längre. Och så blir det jobbigt att dö. Där. Och tjejer förstås. Jag hatar dem när de gör så. Hackaren. Jag tänker inte ni också att det är rätt jobbigt när någon hackar någon gång. Tänker inte ni också att det är jobbigt. De hackar bara mig hela tiden. Här uppe i köket med henne också. Gjorde en kille på mig förra gången. Vet jag, så på mig igen. Försök inte.
Nu är jag nästan i mitten. Vi skjuter ner honom här.